Ja, men det började med att våran vän Malin la ut en video om det här. Där var hon vädjade om hjälp. Och kort därefter så tänkte vi att ja, men det blir bra om vi också drar igång en marsch i samband med det här. Och då upptäckte jag att det fanns en marsch redan på Facebook av en man som heter Anders Ekne. Och då så la jag upp ett event. Och på 10 minuter hade 79 tackat ja, och dagen efter var det 700 och slutligen tror jag det var 1400 någonting som hade tackat ja. Men jag tror att det har varit fler som har gått här idag. Det har varit helt otroligt. Alla som vi har ringt har liksom ställt upp på olika sätt. Med bajamajor och med korv och med fikabröd och ja, jobbat över gränser. Och så det är över förväntan. Jag fick en information från min man att det var 264 000 kronor hade kommit in. Och då är inte allt räknat än. Så det är ju jättehäftigt. Det jag har sett på Facebook är att de andra som har legat högt till, de kanske har haft 400 deltagare eller så. Så det är ju helt, Stockholm hade 220 tror jag. Och Göteborg hade också något sånt. Så det är ju helt, ja, det är överallt förväntan, och det har varit en fin stämning här idag. Och funnits något för barnen och ganska kort promenad att gå så att alla kan delta. Det är ju det som är tanken, att alla ska kunna delta. Ja, alltså vi la ju in det här lite spontant för 1,5 månad sedan. Och då tänkte vi att ja, men kommer 300, det rör vi ihop lätt. Så vi har ju lagt ner otroligt mycket mer jobb än vad vi tänkte, men det är ju helt klart värt det. Alla pengarna som har kommit in, de kommer gå direkt till Ulla-Karin Lindqvists stiftelse. Och därifrån vidare till forskning. Så det är inga liksom avgifter eller något som går till oss, utan allt går direkt till forskningen.